Nej men titta. Nej, det är det. Jag rackar. Jaså? Ja, ja. På så vis, jaha. Pom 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 pom. En kolv till en Push Corrado årsmodell 97 med en Push Maxi-motor. Där du. Oj, oj, oj. Jajamän. Nu ska vi se på bullar och buljonger och köttfärssås och sånt där. Jaha. Bom, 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 tjuka, tjuka, bom, tjuka, tjuka, ding. Bum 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 bum. Araka blaka. Bum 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 bum. Yeah. Kolla vad jag har. Busskort. Ooh. Nej, nu ska vi se vad shitet då. Energy critical.